Raman heter jag, Raman Amanullah, och jag är forskare i astrofysik och kosmologi här på, på Fysikum på Stockholms universitet. Eh, och jag forskar i något som heter Oscar Klein Centrum som är ett eh, forskningscentrum finansierat av Vetenskapsrådet, så indirekt av er skattebetalare. Eh, där man har samlat forskare från eh, Stockholms universitet och även en grupp från, från KTH för att forska på Eh, grundläggande fysik, kan man säga. De grundläggande eh, fysikaliska lagarna. Eh, om ni är intresserade av partikelfysik, astrofysik och sådana saker och vill veta lite vad som händer så kan ni gå in på Oskar Kleins eh, hemsida där det finns en blogg. Där skriver vi en del om vår egen forskning men vi skriver även om det händer någonting väldigt spännande inom vårt område som någon annan har gjort. Det händer ibland också. Eh, då skriver vi om det där. så Det kan vara intressant. Okej, titeln på dagens föreläsning är Mikrovågorna som avslöjar universums begynnelse. Eh, och en annan titel man skulle kunna ha på den här föreläsningen är egentligen En sammanfattning av den moderna kosmologin. För Det är det jag tänker prata om. Jag tänker prata om det vi har lärt oss från universums begynnelse. Eh, den idén eller modellen vi har av universum och hur universum har utvecklats från Big Bang, då, som är den, är den teorin vi har idag, fram till det vi ser idag. Men jag tänkte börja med någonting som ligger väldigt mycket närmare. Nu ser ni inte så jättebra här kanske, för vi måste ha starka ljus. Men det här är en bild av natthimlen. Den här bilden är tagen på södra stjärnhimlen. Och anledningen till att vi visar den här bilden är att det här är liksom det vi har att utgå ifrån. Som kosmolog så befinner vi oss här på jorden vi kan, inte ut, vi kan inte åka ut i universum och göra experiment i universum eller se hur universum ser ut från andra ställen. utan Vi sitter här på jorden och vi försöker skapa oss en bild av världsalltet utifrån, utifrån vår position här. Och det är ganska svårt. Det är inte så konstigt om man sitter här på jorden och man ser solen gå upp varje dag och gå ner och dra slutsatsen att ja, men solen kretsar kring jorden. Det är liksom det, det första vi tänker oss. Vi befinner oss i centrum, solen rör sig, solen kretsar kring jorden. Och Det tog ganska lång tid innan vi löste det pusslet och ännu längre innan vi har kommit så långt som vi har kommit idag. Så här sitter vi och utifrån det vi observerar försöker vi skapa oss en bild av hela universum. Så vad är det vi ser då om vi går ut en självklar natt? Vi ser en myriad av stjärnor. Vi ser ett band här, ett tjockare band som är Vintergasbandet, vår galax. Och vi ser en del suddiga fläckar. Vad kan vi lära oss av det? Det första vi kan göra är att titta på positionen på alla de här sakerna och försöka göra en karta av vårt universum utifrån vår position. Och det är inte helt lätt. Vi är begränsade med de ögon vi har, men vi kan också använda teleskop som vi då gör idag, stora eh, instrument antingen på jorden som det optiska, eh, nordiska teleskopet eller i rymden då, som Hubbleteleskopet för att på så sätt förstärka vårt seende och se ännu längre bort. Men vi är fortfarande begränsade till den informationen som kommer till oss genom ljuset. Eh, och då kan vi börja bygga den här kartan, men den första frågan vi kanske ställer oss är hur långt bort är stjärnorna? Hur tar vi reda på det? Och Det är inte en helt lätt fråga att besvara ens det. Går vi tillbaka hundra år i tiden så visste vi inte om de här, sakerna, de här sakerna låg i vår vintergata eller om de var egna galaxer. Och Problemet var just att ja, vi vet inte vi kan inte mäta avståndet till dem. Och I princip borde det vara väldigt lätt. Vi kan säga så här, ja men ju längre bort de är desto ljusvagare borde de vara. Så vi mäter bara ljusstyrkan och beroende på hur ljusstarka de är kan vi säga hur långt bort de är. Lite som om vi har strålkastarna på en bil. Ju längre bort bilen är, desto ljussvagare är strålkastarna. och vet vi att den är långt borta. Och på så sätt vet vi, kan vi börja mäta avstånd. Problemet är ju att det finns väldigt många olika bilmodeller och de lyser lite olika starkt. Och om vi har till exempel en cyklist med en cykellampa som är ganska nära så kanske den ser ut att vara ungefär lika ljusstark som en motorcyklist som är långt bort som har en mycket starkare lampa. Och det här problemet har vi naturligtvis då även bland stjärnorna, nämligen att det finns väldigt många olika typer av stjärnor. Så hur vet vi då vilka stjärnor vi ska använda för att mäta avstånd? Och det pusslet löstes för ganska exakt 100 år sedan av en astronom som hette Henrietta Leavitt. Hon är en amerikansk astronom och jobbade vid Harvard. Och hon knäckte det här på det sättet att hon lyckades hitta en speciell typ av stjärna. Hon hittade en metod att kunna identifiera stjärnan och säga om jag hittar sådana stjärnor så kan jag säga hur långt ifrån de är. Jag kan börja mäta relativa avstånd. Jag kan säga att den här stjärnan är samma typ av stjärna som den här men den är hälften så ljusstark och därför är mycket längre bort. Och så På så sätt kunde hon börja mäta saker. Och Det här var en av de pusselbitarna som gjorde att man började inse att de här suddiga sakerna, de här molnen, nebuloserna som de hette då men som vi kallar för galaxer idag, att de inte alls ligger i Vintergatan utan att de ligger mycket, mycket längre bort. De finns utanför Vintergatan. Och Det är en av de hörnstenarna vi har i vår moderna världsbild. Vi tänker oss att vi bor i en galax som ser ut ungefär så här. Det här är inte en bild av Vintergatan, det har varit väldigt svårt att ta en sån bild. Men det är, det är ungefär så som vi tänker att Vintergatan ser ut, en spiralgalax. Och Vi vet att vår Vintergata då är en galax bland väldigt, väldigt många andra galaxer. Vår galax innehåller någonstans omkring 100 miljarder stjärnor. Och Det är ganska typiskt för en galax och vi tror att det finns storleksordningen miljarder, hundra miljarder galaxer också. Så det kan vi lära oss och allt det här lär vi oss genom att titta på ljus. Och När jag säger ljus, då menar jag all elektromagnetisk strålning då, där det synliga ljuset egentligen bara är en väldigt, väldigt liten del det vi ser här. Utan Det elektromagnetiska våglängdsspektrumet innefattar saker som radio, mikrovågor, infrarött UV-strålning, röntgen och gammastrålning. Det här är exakt samma typ av strålning. Det som skiljer de här olika strålningstyperna är, är våglängden, där vi nere vid radio går från flera meter tills vi kommer ner till gammastrålning som är en tiondel av, av en, en, en hundradel av en nanometer. Och det finns mycket information här. I den här informationen finns det även energi. Radiovågor och långa vågor de har typiskt lägre energi än, än gammastrålning som har mycket hög energi. Och Det är också därför UV-strålning och gammastrålning är, är ofarligt medan vi badar i synligt ljus och det skadar oss inte särskilt mycket alls. Eh, om, vi går, om vi tittar eh, lite närmare på det här så kan vi också se att om vi har till exempel gasmoln som har en viss temperatur så kommer den, det här gasmolnet att stråla ut ljus beroende på vilken temperatur vi har. Temperatur och energi. Och det här kan vi se om vi tittar på till exempel blåa stjärnor. Blåa stjärnor är ganska varma och blått ljus har typiskt högre energi än rött ljus. Röda stjärnor är, är kallare. Och går vi och tittar på saker i rumstemperatur, ja, då strålar de ut i infrarött och det är därför vi brukar kalla infrarött för värmestrålning. Och Tittar vi på ännu kallare saker, det vi ska prata om idag, så strålar de ut i mikrovågsområdet. Det man kan göra med ljus, när man tittar på ljus från andra stjärnor är att man kan dela upp dem i dess olika våglängder genom att titta på spektrumet. Och Då kan man göra väldigt spännande saker. Det är nämligen så här att om ni har en ljuskälla som skickar ut ljus i en våglängd och sen börjar den här ljuskällan röra sig, ja, då kommer den observerade våglängden och förändras. Om vi har en ljuskälla till exempel här som skickar ut ljus i två riktningar och den, vi sitter som observatörer här borta. Om nu den här ljuskällan rör sig ifrån oss, ja, då kommer ljuskällan att verka rödare än vad den är eh, i vila. Ljuset röd förskjuts. Om vi tvärtom placerar observatören här borta och den här ljuskällan rör sig emot oss, ja, då blå förskjuts ljuset. Det vill säga Våglängderna blir kortare än vad de var när de skickades ut. Och det här är ungefär samma fenomen som vi har när det gäller ljudvågor. Det brukar kallas dopplerförskjutning. Om ni har hört en ambulans eller en bil som kommer emot er så har ni en högre ton och nu när den har den en lägre ton. Och det här är ju rätt förnuligt för det innebär ju att om vi mäter våglängden på ljuset och tror oss veta vad den ska vara, då kan vi även mäta Hastigheter. Avstånd har vi redan sagt att vi kan mäta med de här speciella stjärnorna som, som Levitt kom på. Med den här metoden kan vi även mäta hur saker och ting rör sig. Och På så sätt börjar vi bygga upp en karta över vad som händer där ute. Det här gjorde en astronom som heter Vesto Slifer. faktiskt före Levitt gjorde sina avståndsmätningar. Han började använda den här metoden och mäta hastigheten på stjärnor och på de här gasmolnen och kom fram till att de här gasmolnen, galaxerna, de rörde sig mycket, mycket fortare än vad stjärnorna gjorde. Det var också en ledtråd till att de här galaxerna måste befinna sig långt bort. Lägger man ihop de här mätningarna, om vi tar massor med galaxer och vi mäter avståndet till galaxerna och vi mäter även hur fort de rör sig och så lägger vi ihop den bilden, då får vi någonting som ser ut så här. Vi sitter här som observatörer i Vintergatan. Vi har en massa galaxer runt omkring oss. Vi, vi vet nu hur långt bort de befinner sig. Det har vi mätt med de här eh, speciella stjärnorna och så mäter vi även hur fort de rör sig. Då får vi följande mönster, nämligen att om galaxerna, för det första verkar nästan alla galaxer röra sig ifrån oss. Bara det är lite intressant. Det andra är att galaxerna rör sig fortare ju längre bort de är. En galax som är nära rör sig visserligen ifrån oss, men inte lika fort. En galax som är långt bort rör sig mycket, mycket fortare. Och det är lite intressant. Vi kan titta på det här på ett annat sätt. Vi kan se, titta på det här genom att titta på två ögonblicksbilder. Eh, om vi tänker oss att det här är eller universum så som det ser ut idag. Och så färgar vi alla galaxer röda för att kolla koll på var de är. sen går vi tillbaka eh, långt senare i den kosmiska historien och så mäter vi positionen igen. Då ser det ut så här. Nämligen att vi sitter ju kvar som observatörer. Galaxerna de har ju flyttat på sig och den galaxen som var längst bort de har flyttat på sig mer från rör sig fortare. Och det här var eh, liksom det första eh, det första observationella beviset för att universum expanderar. Att det blir större och större och större. Och det här är lite farligt. Nu, nu kommer vi tillbaka till det här med att vi sitter på jorden och solen rör sig kring oss. Om vi sitter här och tittar på den här bilden, då ser det ju naturligtvis ut som att vi befinner oss i centrum av universum och allting rör sig ifrån oss. Så då får vi liksom plocka bort det här mänskliga egot och säga, okej, okay, vad händer om vi hade suttit i den där galaxen? Då? Hur hade det sett ut därifrån? Och Det kan vi enkelt göra. Vi kan nämligen bara göra så att okay, men där observatören sitter, den platsen rör sig inte. Så vad vi kan göra är att vi kan ta den här bild nummer två och så bara skjuter vi upp den så att de här två överlappar. Hur hade det sett ut då för den observatören? Jo, det hade sett ut likadant Så jag sköt bara upp det här mönstret så att de här två galaxerna överlappar. Och Då ser det helt plötsligt ut som att Vintergatan rör sig ifrån dem. Och, och de ser exakt samma sak, nämligen att galaxer som är långt bort rör sig fortare, galaxer som är nära rör sig inte riktigt lika fort. Universum expanderar. Och ett vanligt missförstånd med den här expansionen är att man, man kopplar ihop det med det man känner till. Nämligen när Man har sett en explosion någonstans och då är alla partiklar iväg. Eh, och så tänker man sig också universums expansion. Eh, men det är lite fel sätt att se på universums expansion. Eh, så, så som man bör tänka sig universums expansion och som stämmer helt överens med, med vad vi ser också det är att om man tänker att alla ni som sitter här inne var och en av er är en galax och det här rummet är universum. Så kan man säga så här, ni rör er inte särskilt mycket, ni sitter kvar på era stolar. Ni rör er lite grann för ni pratar lite med grannen och undrar när jag ska komma vidare i föredraget och så vidare. Men i princip sitter ni kvar där. Det som händer med tiden det är att alla avstånd i det här rummet ökar. Så att Ni kommer åka ifrån era grannar lite grann men de som är längre bort, och andra änden av föreläsningssalen, de kommer åka ifrån er mycket mycket fortare. Så att Det finns liksom inget centrum i expansionen. utan Oavsett vilken stol ni befinner er på så kommer ni se samma sak. Det är liksom så man ska tänka på universums expansion. Om vi ritar in det här i ett graf, för det är så vi, vi forskare gillar att tänka. Vi ritar in det i en graf. Det här är data som, som hade tagits under 1900-talets första hälft. så här är någonting som publicerades 1929. Varje prick här är en galax. För varje prick så har vi mätt hur långt bort den är. och Då har jag liksom angett det i miljoner ljusår. Vi ska återkomma till det. Och Sen har jag även mätt hur fort, eller har de även mätt, jag levde inte för då 1900-talet. Har de även mätt hur fort galaxen rör sig ifrån oss? Och Då ser vi återigen det vi redan konstaterat. Det är väldigt, väldigt få galaxer som rör sig emot oss. Och De galaxer som rör sig emot oss de befinner sig ganska nära. Det är de här små rörelserna. Det här är när ni sitter i er stol och pratar med grannen. Det är det vi ser här nere. Den stora trenden, om vi nu kan kalla den trend de var lite, lite modiga och, och, och drog ett streck där och sa att det här är en trend. Det är universums expansion. Det är den här, att alla avstånden i rummet ökar. Och det är någonting man brukar kalla för Hubbles lag efter Edwin Hubble som eh, var den som ledde många av de här eh, observationerna. Många av observationerna. Eh, men faktum, och han har också fått liksom äran för den här upptäckten. Men faktum är att det var flera innan honom som eh, såg samma sak. Det mest kända exemplet är en belgisk präst som heter Georges Lemaître tror jag. Min franska... Ja. Eh, som redan 1927 publicerade ungefär samma resultat. Och Han kom även eh, med en förklaring. Hubble sa bara, så här ser det ut. Lemaitre förklarade varför det blir så här och han kunde visa det matematiskt. Eh, men även svenske Knut Lundmark var några år tidigare och visade ungefär samma saker med lite andra metoder. Okej, okay. då hade vi det här med avstånd i miljoner ljusår och hastighet. Och Ett ljusår det är ju så långt som ljuset färdas på ett år. Det är ett ganska bekvämt sätt att mäta avstånd i universum. Men här kommer det finurliga att, att ljusets hastighet är ju ändlig. Och Det innebär ju att ni som är här nu, ni hör mig prata. Ni, är här, ni ser mig live, ni ser mig direkt. Eller tror ni? Faktum är att när ni ser mig så är bilden av mig ungefär 0,1 mikrosekunder gammal. För det är så lång tid det tar för ljuset att färdas från mig till era ögon. Lite längre om ni sitter, sitter längre bak. Då. Eh, och På samma sätt är det så att om jag tar en bild av er. Låt oss säga att alla i det här rummet föddes exakt samtidigt. Om jag då tar en bild av er så här. Då skulle, jag, då skulle ju bilden visa att ni som sitter längst bak Ni skulle vara lite, lite, lite äldre än ni som sitter längst fram. För det tar längre tid för ljuset att komma eh, från den bakre raden. Och Det är klart, i all praktisk tillämpning så spelar inte det här någon roll alls. Det är vad vi kallar nu, det är det vi kallar för samtidigt. Men börjar vi titta ut i rymden så spelar det här roll. Ljuset från månen är någon sekund gammalt. Sådär. Tar vi en bild av en planet så är det några timmar sedan. Solen åtta minuter är en sån här som man brukar komma ihåg. Och Tittar man då på, på stjärnorna så talar vi om att det är en bild som är flera år gamla. Och, galaxen, och den närmaste galaxen så är det en bild som är miljoner år, miljoner år gammal. Så... Om vi tittar ut i universum så tittar vi inte bara ut på långa avstånd utan vi ser även hur universum såg ut för länge sedan. Så på så sätt så har vi liksom en inbyggd tidsmaskin. Vi kan se hur universum ser ut för länge sedan genom att titta långt bort. Och Det är ganska klurigt. Så då kan vi egentligen bara byta ut den här axeln. här. Istället för att kalla det för avstånd i miljoner ljusår så säger vi att Nej, men det här är tid i miljoner år istället. För ett ljusår var ju så lång tid som så långt som ljuset färdas på ett år. Och Sen har jag redan sagt att det här är bevis för universums expansion. Det innebär att om vi går bakåt i tiden, om vi går sju miljoner år bakåt i tiden så måste universum varit mindre än vad det är idag. De här hastigheterna de kommer från rödförskjutningen. Så egentligen är det inte hastighet utan rödförskjutning vi mäter här. Och Den här rödförskjutningen ja, den är kopplad då till universums storlek. så att Går vi bakåt i tiden så på något sätt så kan, vi då från, kan, kan vi från rödförskjutningen få ett mått på att universum var mindre. Skulle vi då gå framåt i tiden, ja då skulle universum bli större. Så att istället för att rita hastighet här så skulle jag vilja säga att det här är ett mått på relativ storlek. Och Det är någonting man kan visa också teoretiskt för kosmologiska avstånd med den här modellen. Att Den rödförskjutningen vi mäter den här... Att, att saker som färdas bort och blir rödare det svarar direkt mot universums relativa storlek gentemot idag. Så att det här egentligen det, här här, det är egentligen ett diagram som visar hur universum var mindre när vi går bakåt i tiden. Eh, nu blir det här det väldigt klottrigt det här diagrammet, så vi ritar om det så det ser ut så där. Så gör vi så där istället. Eh, nu har jag vänt på axeln här, det är miljoner år relativt idag. Så att jag, den punkten som var där uppe, den är, den, den är där nere. Då. De här två punkterna är där nere, så jag har vänt på axeln bara. Och jag har vänt på den här axeln också så att universum blir mindre eh, när det går neråt. Och så har Jag har satt ett andra siffra här, så att 1 svarar mot universums storlek idag. Eh, går vi neråt här så ser vi att ja, men här nere, när Hubble hade sina mest avlägsna punkter, ja, då var universums storlek 99,6 99, av sin nuvarande storlek. Så det Hubble tittade på, och andra även på den tiden, det var ju i princip en bild av universum när det var ungefär så stort som det är idag. Hubble tittade på en väldigt, väldigt liten bit. Här var det ja, nästan lika stort som idag. Men det är klart, bara man ser den här trenden, den här expansionen, så väcker det ju tanken. Vad händer om vi zoomar ut i det här diagrammet? Vad händer om vi zoomar ut tusen gånger? Då ser det ut så här. Vi zoomar ut tusen gånger. Den här skalan är nu miljarder år istället för miljoner år. Hubbles data är där uppe i den här lilla. Jag tror och med förstorar den lilla fyrkanten för annars skulle jag inte se den. Här är idag, det här är framtid, det här är dåtid. Vi mätte avstånd eller tid genom att titta på hur saker blev ljussvagare ju längre bort de var. Och här ser ni skalan för det här uppe. Här ser ni universums skala, eh, storlek relativt idag. Om Hubbles mätningar gick mellan 99,6 så har jag nu zoomat ut så mycket så jag kommer hela vägen ner till noll. Om vi nu extrapolerar härifrån hela vägen hit och säger att det här vi såg, den expansionen, den har alltid gällt. Ja, då kommer vi ner dit. Och det här är så att säga en av hörnstenarna i Big Bang-modellen. Expansionen i sig visar att går man till långt bak i tiden ja då borde universum ha börjat i nollstorlek, i princip. Eh, vi ska titta mer på det här, för som sagt, det är en enorm extrapolation här. Så vad är det jag försöker säga? Om jag, om jag sammanfattar det här? Det här är tanken i, i Big Bang-kosmologin. Vi har någon slags Big Bang som vi inte vet vad det är. Universum föds, universum blir äldre och när universum blir äldre så blir hon också större. Det är så vi tänker oss. Eh, <hör> vad vi också vet är att det här med tid, det är någonting vi kan titta. Vi kan titta bakåt och se när universum var mindre, för precis det Hubble gjorde. Och då kan vi fråga oss, men om vi tittar långt bak så tittar vi bakåt i tiden. Om nu det här stämmer, kan vi se hela vägen tillbaka till Big Bang? Kan vi titta tillräckligt långt bakåt? Um, och det är naturligtvis en intressant fråga. Det ser lite ut så här, om jag ska rita, rita det här på ett annat sätt. Vi sitter som en observatör här. Om vi tittar ut i universum så tittar vi bakåt i tiden. Om jag tittar åt det hållet tittar jag bakåt i tiden. Om jag tittar åt det hållet så tittar jag bakåt i tiden. Universum verkar vara homogent som vi säger. Det verkar se ungefär likadant ut överallt. Och det ser likadant ut i alla riktningar. Så om vi sitter här så tittar vi, oavsett vilken riktning vi tittar åt så skulle vi då förr eller senare komma till en gräns. Nämligen Skulle vi titta ungefär 14 miljarder år bakåt i tiden så skulle vi komma hit. Och Den här gränsen är då Big Bang. Och Det sätter en gräns, en kant på vårt universum. Men den här är alltså en gräns i tiden, inte nödvändigtvis en gräns i rummet. Det är också någonting som är ett vanligt missförstånd. Utan det begränsar oss för att universum har inte funnits längre och ljuset är, är ändligt, så vi kan inte se längre av den anledningen. Om nu universum började som någon slags stor smäll. Då kan vi ta universum som det ser ut idag med alla galaxer, alla stjärnor och alltihopa och så komprimerar vi ihop det. Ja, vad får vi då om vi bara trycker tillbaka allting i tiden? Vi får någon slags gas, någon väldigt, väldigt het gas. Och det är en ganska bra eh, modell av hur universum ser ut. Och jag sa ju tidigare att eh, om man har en gas som är het eller har en temperatur, ja, då strålar den. Eh, Blåa stjärnor är som ett gasmoln som stål, strålar varmare än röda stjärnor som är kallare. Om vi då trycker tillbaka och tänker oss, okej, okay, inte precis Big Bang men precis efter Big Bang så borde det här väldigt varma gasmolnet finnas och det strålar åt alla håll. Sen börjar universum expandera. Vad händer då med universum? Jo, det kyls. Precis som vi har en varm gas och så expanderar gasen, och kyls den av. Om ni har en explosion till exempel så kommer det inte vara kommer det inte vara hett hela tiden, utan den kyls ju av när den exploderar. Men det är klart, om den här bilden är sann av universum då borde ju strålningen finnas kvar även idag. Bara att universum har kylts så väldigt mycket, men det borde fortfarande ha en temperatur. Och Den här temperaturen borde vara likadan om vi tittar åt det hållet, som om vi tittar åt det hållet. Så vi borde kunna gå ut med våra teleskop och mäta universums temperatur genom att leta efter den här strålningen. Och det här var någonting som förutsågs redan 1946 faktiskt av, av de här tre herrarna. Eh, upptäckten kom långt senare, eller 20 år senare. Och det är en lite speciell eh, historia. Det var några radioastronomer som hette Penzias och Wilson. Det här är deras eh, radioteleskop. Och de var inte alls ute efter bakgrundsstrålningen, de var ute efter andra saker. Men de hade brus i sina mätningar. De hade ett bakgrundsbrus de inte kunde bli av med. Så de gjorde en sån här grundlig genomgång för att försöka förstå var det här bruset kom ifrån. De upptäckte att ett par duvor hade bestämt sig för att häcka antennen. Det var ett problem, de fick bort dem. Duvorna hade lämnat lite saker efter sig, men de skrubbade det renta så det var ytterligare fick de ner brusnivån. Men hela tiden så fanns den här brusnivån som de inte kunde förstå. Och Det lustiga är att bara 60 kilometer ifrån i Princeton, satt tre herrar. och visste om... De var kosmologer, så de visste om den här förutsägelsen av Gammal. De visste om att det borde finnas en bakgrundsstrålning. Och de satt precis och planerade ett experiment för att försöka mäta bakgrundsstrålningen. Och det här var inte, på, på olika sätt så kom de till slut i kontakt med varandra i alla fall. Och Dickie Peebles och Rolf förstod ju direkt att vad Penzias och Wilson hade hittat det var ju den kosmiska bakgrundsstrålningen. Det var ju precis det bruset som de letade efter. Så för att ingen skulle bli, bli ledsen och känna sig trampad på fötterna så skrev både Penzias och Wilson och de här herrarna varsin artikel. Det är ju så man gör i, i forskningsvärlden när man har kommit på någonting. Man skriver en artikel och säger ”haha, se vad vi har hittat”. Så var, båda skrev varsin artikel som publicerades samtidigt. Uh, Pentias och Wilson skrev en artikel där de sa vi har hittat det här, vi vet inte vad det är, men kolla på den här förklaringen, det kanske är det. Och Dick, uh, Peebles och Roll och Wilkinson skrev sin artikel också och sa att det här är precis vad vi tror att det här är. Uh, de här herrarna fick Nobelpriset, de här fick det inte. Så kan det gå när man uh, letar. Då är frågan, vad är det vi verkligen ser? Vad är det vi ser? Jag säger att det här är temperaturen, i jag säger att det här är resten av Big Bang. Men vi kan gå in lite mer och försöka se vad det är vi ser för någonting. Om vi tänker att vi går tillbaka i tiden då har vi, vi temperatur här nere, det syns inte riktigt. Men vi har tid här så tiden, blir, blir, tiden går åt det här hållet. Och Går vi åt det här hållet så ökar temperaturen. Här var det väldigt hett, det här var länge länge sedan. Det här var också länge sedan men inte riktigt lika länge sedan. Och där var det inte lika hett. Universum blir större med tiden. Så Vi har, vi har ett diagram här. Om vi tittar här bak det går går riktigt långt tillbaka i tiden. Här har vi vår gas. Vår gas består av elektroner och protoner till största delen. Det räcker att, att, att bara titta på dem. Eh, och elektroner och protoner de formar ju normalt väte som är det vanligaste grundämnet i, i universum. Men här bak i tiden var universum så väldigt, väldigt, väldigt varmt att eh, vätet var fullständigt joniserat. Det vill säga att, att protonerna och elektronerna de satt inte ihop. Uh, och Det som gjorde att de inte satt ihop det var ju att universum var väldigt, fanns väldigt, väldigt mycket strålning. också. Uh, här, så strålningen ser ni som de här gula små vågorna i och med att strålningen var en vågrörelse. Strålningen, som jag försöker visa här, den kunde inte färdas fritt. Utan när strålningen färdades genom universum träffade den på en elektron och så spreds den. Man kan lite se, se det som att universum vid den här tiden var som ett stort moln som på himlen. Vi ser inte det som är bakom molnet för att ljuset som lyser, ljuskällan bakom molnet, kommer att spridas i molnet så vi kan inte se det. Moln är inte genomskinliga för ljus. Ungefär garant var det här. Med tiden så kyldes universum av. Det var någonting vi konstaterade. Och När universum blev kallare, ja då var inte energin tillräckligt hög för den här strålningen för att bryta den här bindningen mellan protonen och elektronen. Utan då började protoner och elektroner hitta varandra och forma väteatomer. När de fria elektronerna var borta, då var det ingenting som hindrade ljuset längre. Så Det var som att molnet bara skingrade sig, det bara lättade. Och helt plötsligt kunde de här ljuspartiklarna färdas obehindrat. Och de kunde färdas nästan obehindrat hela vägen fram till idag. Så att vad vi ser när vi tittar på den här kosmiska bakgrundsstrålningen. Det är precis det som hände när universum var ungefär 3000 Kelvin, när, här, när den här processen inträffade. Sedan dess har de här eh, ljuspartiklarna färdats helt obehindrat. Så om vi tittar på det här ljuset och säger okej, okay, det här är bakgrundsstrålningen. Då måste du uppfylla vissa villkor. Ett villkor är att det ska vara just värmestrålning. Det ska följa ett särskilt spektrum som... som eh, som här strålningen följer. Det här är en satellit som skickades upp i slutet på 80-talet, tror jag, men de tog, började ta data först i på 90-talet, som heter Cosmic Background Explorer, eller COBE förkortat. Där ser ni hur, hur själva satelliten såg ut. Men det jag vill visa är det här. Här har ni intensitet, det vill säga hur mycket strålning vi har. Och här har ni olika frekvenser. Det här har man kunnat göra om till, till våglängd också. frekvens eller våglängd det är bara hastigheten som, som är konverteringsfaktorn. Här. Den här kurvan ni ser det är en teoretisk kurva för hur gas eller någonting som är vad man brukar kalla för termisk jämvikt, det vill säga att alla, alla olika värmeskillnader har jämnat ut sig. Då ska det följa ett sånt här spektrum, då ska det följa den här kurvan. Så, så en stjärna till exempel, eller universum, om det nu är det här gasmolnet som det var från början som jag hävdar, då ska mätningarna följa en sån här kurva. Det kallas för svartkroppsstrålning, kanske en del av er har hört talas om. De här mätpunkterna det är mätningar som KB gjorde av bakgrundsstrålningen. Felstaplarna här, eller osäkerheten i varje mätpunkt, den har förstorats med 400 gånger för att ni ska se det. Så att Vår teoretiska förståelse av hur fysik fungerar, hur de mest grundläggande naturlagarna fungerar, och när vi mäter på den här strålningen som är alltså 14 miljarder år gammal, den överensstämmelsen är perfekt. Så Det här säger någonting om att den fysiken vi kan förstå idag i våra laboratorium, i, våra, i skolbänken, det är exakt samma naturlagar som gällde för 14 miljarder år sedan. Det här är den bäst uppmätta svartkroppen i universum så vitt jag vet. Stjärnor är inte alls lika bra. Okej, okay, men vad, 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 vad betyder det här? Jag har sagt att jag pratat om det här och jag har pratat om termisk jämvikt och jag har pratat om att allting är, är utjämnat. Jag har också sagt att ett av de här antagen, eller ett av de här universum tycks vara homogent, det vill säga att det ser likadant ut överallt. Och Det här strålningsmönstret var också någonting, att det var alldeles jämnt utsmetat. Men om ni bara går ut och tittar eh, med en stor teleskop så ser ni att universum inte alls är homogent. Det finns massa galaxer, det finns stjärnor. Ja, det, Stjärnorna är inte så viktiga här i för sig, men galaxerna är viktiga. Det här är inte ett utsmetad gas, det här är inte utsmetad soppa. Det här är strukturer. Och Någonstans måste de här strukturerna komma ifrån. Om jag nu säger att den här tidigare bilden jag visade, den här på den här perfekta jämna temperaturen, var hur universum såg ut för 14 miljarder år sedan nästan. Och det här är hur universum ser ut idag, så måste ju spåren av, eller det som blev fröt till de här strukturerna funnits redan då. Så det här är återigen en förutsägelse. Om det här verkligen är bakgrundsstrålningen, då borde vi se små, små, små strukturer som sen blev till de stora galaxhopar och strukturerna vi ser idag. Och Det var det andra som Kobe gjorde då, 1992. De tog, de tog även kartor över himlen i det här bakgrundsstrålningsområdet. Det här är en ellips, men vad ni ska tänka er är att det är liksom hela himlen som vi har smetat ut och projicerat. Då ser ut och så här. Eh, om man gör det i bakgrundsstrålningen ja, då får man en karta som är helt blank. Det är precis det jag har pratat om, den här homogena strukturen. Temperaturen är ungefär 3 Kelvin. Det var det vi såg på den tidigare figuren. Universums temperatur idag efter att ha svalnat. Okay. Temperaturen är 3 kelvin överallt på himlen. Det är precis det vi väntar oss. Om vi nu subtraherar bort det här och så förstärker vi kontrasten med med 000 gånger, gånger. Då ser det ut så här. Så det vi ser här det är alltså temperaturskillnader. Här var det inga temperaturskillnader men här kan ni se temperaturskillnader på några millikelvin. Det är det som är skalan över det här. En del av himlen är lite, lite, lite varmare och en annan del av himlen är lite, lite, lite kallare. Och vad beror det här på? Jo, det beror på att Vintergatan rör sig i förhållande till bakgrundsstrålningen. Då får vi ju den här dopplerförskjutningen vi pratade om, nämligen att ljuset som kommer därifrån verkar lite blåare för att vi rör oss mot det. Ljuset som kommer därifrån verkar lite rödare för att vi rör oss ifrån det. Oss. Ljus, och våglängd, var energi energi temperatur. Det innebär att vi kan tolka det som att universum är lite kallare där och lite varmare där, men det är inte på riktigt. Det är bara för att vi rör oss. Det är någonting man förväntade sig. Så det här var inte så spännande. Så subtraherar vi bort det här. Vi tar bort det här och så förstärker vi kontrasten tusen gånger. Och Då såg de det som ledde till att herrarna fick Nobelpriset sen. Som, eller de två herrarna som ledde de här två experimenten fick Nobelpriset 2006. 2006. Nämligen att... Så man in, eh, förstärker man kontrasten till ungefär 100 del en hundratusendel av en grad så är det en extremt noggrann mätning. Så ignorerar man det här bandet här som är Vintergatan. Där lyser det massor, det är jättesvårt att bli med. Och Så tittar man här, ja, då ser man lite olika temperaturskillnader. Och det var precis det vi letade efter. Det var, det var precis det här fröet. Det måste finnas små, små temperaturskillnader även då, för annars skulle vi inte ha de strukturerna vi ser idag. Nu har man gjort väldigt mycket noggrannare mätningar. Det här kom för bara ett par år sedan. en europeisk satellit som heter Planck-satelliten som har mätt mikrovågs mikrovågsbakgrunden, som det nu heter, med oerhört hög noggrannhet. Och återigen, ni ska tänka er att ni ska liksom ta den här kartan och så ska ni liksom dra den runt er. Så, så ser himlen ut om man har tagit bort alla galaxer alltihopa och bara har den här kosmiska strålningen kvar. Och Det här ja, det kan ju folk tycka ser jättetråkigt ut, men det är jätte, jättehäftigt. Det är alltså ett, ett brusmönster ni ser här. Det är små, små små skillnader i temperatur som sen leder till att vi 14 miljarder år senare kan ha galaxer och planeter och att vi kan sitta här överhuvudtaget. Jag tänkte säga lite vad de här små strukturerna är. Jag har ju redan sagt att vi hade den här soppan, den här, värme, den här gassoppan. Och vad, den, vad, vad de här temperaturskillnaderna säger är att i den här, i det här gaset så var det små, små temperaturskillnader. Det var inte exakt homogent. Så Vi kan, vi kan rita det så här. Det, det är en, här är en illustration av, av, av Wayne Ho. Om ni tänker att det här, de här bollarna, det är materia. Det är själva gasen. Det är protoner och elektroner, det här plasmat. Det, det är de här bollarna. Om vi har vissa ställen där vi har lite högre täthet, lite högre densitet, ja, då kommer det drar åt sig fler, mer materia. Det är så gravitation funkar, så tyngdkraften fungerar. Det är det som håller ihop vår galax. Så det kommer att dra åt sig mer materia. Men när det drar åt sig mer materia här, ja då kommer trycket öka. För helt plötsligt så har vi mer materia på ett ställe och vi har högre och högre tryck i den här gasen. Och Till slut kommer trycket bli så högt att trycket utåt blir större än tyngdkraften inåt. Så helt plötsligt så trycks då den här materiabubblan ut. Och så här kan det fortsätta på lite olika skalor, vi kan ha lite olika svängningar. Men det här gäller bara så länge det är en gas. Helt plötsligt så sjunker temperaturen under 3000 Kelvin. Då sticker fotonerna iväg, då sticker de här ljuspartiklarna iväg. Och Det här mönstret vi ser, det fryser inne som man säger. Exakt de temperaturskillnader som rådde då, det är de vi ser idag. För nu har ljuset färdas helt obehindrat. Så det vi ser är i själva verket små, små densitetsskillnader i den här gasen. Och nu, nu vet det, det är nu vi kan lägga det kosmiska pusslet. De här små temperaturskillnaderna är egentligen små, små densitetsskillnader i ursprungsgasen. De här små densitetsskillnaderna, när trycket försvinner när de här ljuspartiklarna försvinner och trycket försvinner då kommer de dra sig mer materia, de kommer dra sig mer gas. Till slut blir det så, så högt tryck i de här gasmolnen att det tänds, det tänds stjärnor. Stjärnorna kommer dra åt sig varandra, stjärnorna kommer forma galaxer och genom 14 miljarder år så kommer det se ut så här. Nämligen vi kommer ha massor med galaxer i vårt universum. Och det här kan vi även bekräfta när vi, när vi kör det här i en dator. Det ni ser det här är faktiskt riktiga galaxer, riktiga data taget av ett projekt som heter slow Digital Sky Server, där man tittar på himlen. Um. Så det är mycket, men, men, det, men det jag försöker säga är att genom att använda den fysik som vi kan förstå och göra experiment med här på jorden kan vi skapa oss en modell, en fysikalisk modell, en teori som håller hela vägen bakåt 14 miljarder år precis ögonblicket efter Big Bang. Och Vi kan sen gå ut och titta och göra observationer från vår plats här på jorden och vi kan se att de observationerna stämmer över ens nästan exakt med det vi förväntar oss. Vi får en varm Big Bang, universum expanderar, strukturer bildas. Men det finns vissa problem också. Det är inte så att jag har alla svaren här. Jag sa att vi satt här, jag sa att universum ser homogent ut. Jag sa att ja, men här ser vi att universum är homogent. Det är ungefär samma temperatur ditåt som det är ditåt. Det skiljer sig en hundratusendels grad om jag tittar ditåt och ditåt. Men jag sa också tidigare att vi hade en gräns jag kan titta ditåt, men jag kan bara titta ungefär 14 miljarder ljusår bort. För Ljuset därifrån det har tagit 14 miljarder år från det att komma hit. Men jag kan också titta ditåt. Och ljuset därifrån har tagit 14 miljarder år på sig att komma hit. Men det innebär att de där två punkterna på himlen de har ju aldrig någonsin varit i kontakt med varandra. Det är ju först nu som informationen, som ljuset, färdas och de träffar varandra här där jag sitter. Så hur i hela friden kan temperaturen på den delen av himlen, som man inte, inte har någon aning om vad som har hänt på den delen av himlen, hur kan de temperaturerna vara exakt de samma? Och Det har vi ingen svar på. Det är en brist på, i vår modell. Det finns några väldigt bra idéer om hur man kan besvara den frågan. Och det här är en öppen fråga som vi hoppas kunna besvara ganska snart faktiskt, genom att titta noggrannare på det här mönstret och se om man kan se spår av vad som hände innan den här kartan bildades. Men det är en öppen fråga. Jag ska säga några saker till om ett lite annat ämne. Det är nämligen så att det här mönstret är perfekt för det är en ljuskälla som vi har allra längst bort. Så Vi kan använda den ljuskällan för att studera allting den har genom på vägen hit. Vi kan använda den här bakgrundsstrålningen lite som en våg. Och det här är spännande, jag ska förklara det. Om ni tänker att ni har en galax som ligger någonstans långt bort och så har ni en galaxhop, då, massa materia som ligger mellan galaxen och oss här på jorden. Vad som händer är att all den här massiva materian kommer att kröka ljuset. Ljuset som kommer från den här galaxen det kommer att bös av, av den här galaxhopen. Den här galaxhopen fungerar lite som en lins. Och om vi nu istället bara tittar på hur ljuset böjs av, då kan vi se hur tung den här galaxhopen är. Så vi kan använda ljuset bakifrån för att väga den här galaxhopen. Faktum är att vi borde kunna göra ungefär samma sak med bakgrundsstrålningen. Bakgrundsstrålningen är en ljuskälla som ligger långt, långt, långt bort. Ljuset färdas genom hela universum och vi har all materia i universum som den ska passera innan den når oss som observatörer. Så I princip borde vi kunna väga hela universum genom att titta på bakgrundsstrålningen. Det är inte riktigt lika enkelt som det här exemplet. kan jag säga. För att Om vi har väldigt mycket materia i universum, ja, då hade vi väldigt mycket materia här bak också. Så det här mönstret påverkar, både mönstret i sig påverkas av hur mycket materia som finns och dess väg genom universum påverkar så mycket materia som finns i universum. Men vi tror vi har en ganska bra förståelse för det här. Mängden materia i universum den hänger väldigt, väldigt nära samman med universums geometri. Och universums geometri det, det, det är ett lite knepigt begrepp, tycker jag i alla fall. Man kan börja med det här enkla exemplet, nämligen att universum är platt. Det är den enklaste geometrin som finns. Det är det som kallas euklidisk geometri. Det är oftast det vi håller på med i skolan. Det enklaste sättet att förstå den är bara att vi drar en triangel och summan av, av vinklarna i triangeln är 180 grader. Sen kan man tänka sig att universum har lite andra geometrier. Att det är öppet och då är summan av triangelns vinklar mindre än 180. Eller att det är slutet. Då. Jorden till exempel är en krökt yta. Det är inte en platt yta, det är en krökt yta. Och Drar man en triangel här så blir summan större än 180 grader. Eh, och det finns väldigt, väldigt mycket materia i universum ja, det fungerar det ungefär som på bilden här, det vill säga att materian kommer att kröka hela universum. Det kommer alltså ge universum en geometri. Så hur mycket materia det finns i universum hänger också ihop med hur ljus rör sig och universums geometri. Eh, finns det väldigt lite materia i universum då skulle universum vara öppet. Eh, så istället för Det här, det här är nog den, den svåraste grafen jag har, tror jag. men man kan säga så här. Eh, beroende på hur mycket materia det finns i universum och beroende på universums geometri, de två sakerna hänger ihop, så skulle det här mönstret se lite olika ut. Den här Bakgrundsstrålningsmönstret skulle se lite olika ut. Och Det här är simuleringar av hur det skulle se ut beroende på de här olika sakerna. Och så kan vi jämföra det med data. Det här är data som togs av en, ett ballongexperiment för som 15 år sedan som heter Boomerang så tittade på en liten, liten liten del av himlen. Och Det här är det de såg, över ungefär 25 grader. Och Så kan man sitta här och jämföra. Antingen kan man göra det med ögonen eller så kan man göra det numeriskt och se vilken karta stämmer bäst överens med, med Boomerangs mätning. Och jag kan säga att svaret är det här. Universum verkar vara något som är väldigt nära platt. Och Det är också en av de här öppna frågorna jag hade på, på sliden innan, nämligen hur kommer det sig att universum är platt? Det är, är konstigt, men det är en helt annan föreläsning. Eh, universums massa hänger också ihop med universums öde. Så jag tänkte avsluta med det här Hubble-diagrammet som vi tittade på tidigare. Så låt mig bara påminna er. Hubble-diagrammet var att vi befinner oss här idag. Det här är miljarder år bakåt i tiden. Det här är miljarder år framåt i tiden. På den här skalan har vi Antingen förskjutning, vilket är det vi mäter, eller universums storlek. Universums skala relativt idag. Så att Här nere har vi Big Bang någonstans. Här var universum hälften så stort. och Går vi in i framtiden så kommer det bli större. förmodligen. Då. Om vi har väldigt, väldigt mycket materia i universum, väldigt, väldigt mycket, ja, då skulle vi kunna tänka oss att universum skulle krökas av i framtiden. Det vill säga att expansionen skulle helt plötsligt bromsas av all den här materien, och all den här tyngdkraften och så kommer materien. Och Är det tillräckligt mycket så skulle man kunna bromsa den helt och universum skulle kunna kollapsa. Det var ett scenario som man faktiskt eh, tog på allvar för en tid sedan. Om vi har lite mer materia då skulle, då skulle eh, universum krökas av men det skulle aldrig vända. Så kan vi säga. Och så kan man alltid jämföra det här med ett tomt universum. Och Ett tomt universum, det är, det är bra, det är lite som gymnasiefysik. Man, man har en liten vagn och så sätter man igång den vagnen och så fortsätter vagnen åka i all oändlighet. Så fungerar gymnasiefysik. Sen går man ut i verkligheten och inser man att det är friktion och så, där, så kommer den stanna. Men om man har ett tomt universum då skulle universum expandera i all oändlighet med konstant expansionshastighet. Nu är det så att vi kan inte titta in i framtiden. Vi kan inte se vilken av de här modellerna som är riktig. Hur mycket materia det finns. Liksom. Vi kan inte titta in i framtiden. Men vi kan ju titta bakåt i tiden, det har vi konstaterat redan. Vi kan se bakåt i tiden och vi kan se att de här modellerna skiljer sig om vi bara tittar bakåt i tiden. Universum skulle ha tagit olika vägar från Big Bang till idag beroende på hur mycket materia det fanns. Vi kan också se att Hubbles mätningar var här uppe. Så utifrån Hubbles mätningar ja, sammanfaller alla de här modellerna. Vi kan inte särskilja mellan modellerna. Utan ska vi särskilja mellan modellerna då måste vi gå väldigt långt bakåt i tiden. Här skiljer sig modellerna jättemycket. Det är här vi vill mäta. Här räcker inte Henrietta eller stjärnor till alls. De är alldeles för ljussvaga. Så vi behöver något som är väldigt mycket ljusstarkare. Och det har vi, nämligen supernovor som är exploderande stjärnor. Det här är en galax. Det här är en supernova som smällde av 1994. Eh, och det man ser är att en enda stjärna, det samlade ljuset från hela galaxen, är ungefär lika ljusstarkt som en enda stjärna. här. Så Det samlade ljuset från ungefär 100 miljarder stjärnor är lika mycket som en stjärnas ljusstyrka. Problemet är att den här lyser väldigt, väldigt kort. Det är några månader, max ett år, sedan är det borta. Men under den tiden så, så trycker det ut så väldigt mycket ljus. De här de är svåra att hitta, men de kan man använda för att gå bakåt i tiden och göra precis det jag sa. Så låt oss se vad vi har lärt oss med supernovor. Här har vi återigen Hubble-diagrammet. Här är idag och nu har vi lagt tillbaka den här relativ ljusstyrka. Vi går tillbaka lite i tiden och trycker in våra, ett, två supernovor där. Då ser vi att de här två supernovorna de, de är helt okej okay med ett tomt universum. Och vi vet att universum inte är tomt för vi sitter här. Eh, vi kan dra, placera in lite materia i universum. Då har vi gjort det. Det här är lite materia. Ju mer materia vi stoppar in desto längre hitåt förskjuts kurvorna. Då ser vi att de här tre modellerna ja, de fungerar alldeles utmärkt med de här två mätpunkterna. Och Vi ser återigen det vi konstaterade förut att vi måste ner hitåt. Så vi stoppar in massor med supernovor. Så här många supernovor hade man i slutet av 90-talet. Varje punkt här är en supernova. Det är väldigt svårt att, att se någonting här, men vi kan medelvärdesbilda över de här så att vi lägger ihop alla de här punkterna till, till färre punkter, men bättre mätta punkter. ser det ut så här. Och det här är lite spännande, för att här ser man att alla punkterna här ligger på den sidan om det tomma universum. Här hade vi ett tomt universum, var den här raka linjen. Stoppar vi in materia universum, då hamnar kurvorna på den här sidan. Men de här punkterna tycks föredra ett universum som är mindre än tomt. Och Det är lite konstigt, men vi, vi kan förstå det bättre genom att rita in lite områden. Det här området, det röda området, det är ett universum som decelererar, alltså ett universum som bromsas in. Universum expanderar, men expansionen går långsammare och långsammare, långsammare. Alla de punkterna som hamnar här, eller de modellerna som hamnar här ska jag säga, det är ett universum som accelererar. Det vill säga att vi har en expansion som går fortare och fortare, fortare, fortare. Och fortare. Eh, den här upptäckten då, som belönades med Nobelpriset 2011 visade nämligen att universum accelererade. Och Det finns ingenting i det jag har sagt hittills som kan ge ett accelererande universum. Det finns ingen fysik i den här tyngdkraftslagen av materia och gas allt jag pratar om, som kan ge acceleration. Och därför, anledningen till att det här är så spännande är att det tycks tyda att det finns något helt fundamentalt i naturen som vi har missat fram tills nu. Någon helt ny grundläggande naturlag eller missförståelse av de naturlagarna vi känner till som vi har missat. Jag ska också säga att de här punkterna var helt omöjliga att få utan Hubble-teleskopet som vi använder mycket. Så här såg det ut i slutet på 90-talet. Så här ser det ut idag. Pang. Den här kurvan det är vår modell av universum där vi stoppar in acceleration. Det kan vi göra. Det är bara en ekvation. Vi stoppar in acceleration i vår ekvation och vi kan beskriva de här punkterna helt och hållet. Men där det blir fysik, det är om vi kan ge mening till den här ekvationen också. Om vi kan säga att den här accelerationen är det här och det kan vi inte idag. Vad vi gör som observatörer är att vi säger okej, okay, vi vet inte vad accelerationen är. Men låt oss försöka mäta dess egenskaper. Låt oss försöka förstå hur det är genom att titta på det från olika håll. Och Då kan man göra följande. Man kan göra följande lilla övning. Man kan säga så här. Okej, okay, vi vet att det finns materia i universum. Hur fungerar materia? Jo, vi kan titta på hur densiteten av materia förändras med volymen. Om ni har ett mjölkpaket med en liter mjölk så fördubblar vi volymen av mjölkpaketet. Så mjölkpaketet blir två liter stort. Men vi har fortfarande bara en liter mjölk där i. Ja, då halveras densiteten. Och då kan man rita det så här, den här. Densiteten av materia går som ett genom volymen. Ju större volymen är, desto lägre är densiteten. Och Det här är någonting självklart för de flesta, för det är så allting det vi är vana vid fungerar. Men vi kan säga att ja, men låt oss ansätta den här och se hur, hur det här, den här accelerationen fungerar. Så mäter vi det där W, så mäter vi den här relationen. Och Det har vi gjort för acceleration. För materia är det noll, för acceleration i universum så är det den här dubbelvet väldigt, väldigt, väldigt nära minus ett av Stoppar vi upp. Stoppar vi in 1 här, då får vi 1 minus 1, det är 0. Någonting upphöjt till 0 är 1. Så densiteten av vad det nu är som får accelerationen att ske är konstant. Den har inget beroende av volymerna. När universum är dubbelt så stort som idag så kommer densiteten av det som får universum att accelerera vara konstant. Det innebär att accelerationen kommer att ta över fullständigt. Och Det här är något väldigt, väldigt konstigt. Om ni tycker det är konstigt så är det helt okej. Okay. Eh, om ni inte hänger med på det här så kan jag visa en, en annan figur. Det här är min sista figur. Så här ser jag på universum. Vi sitter här. Då. Det här påminner ganska mycket om det vi har, har sett tidigare. Oavsett vilken riktning vi tittar åt så har vi en gräns. Big Bang. Ljuset kan inte färdas eh, mer än, än 14 miljarder år. Så tittar vi. Oavsett vilken riktning vi tittar åt så har vi gränsen där 14 miljarder... Oj. 14 miljarder år bort. Så Vi går igenom det här igen. Uh. Så. Vi vet att universum är inte är tomt. Det har vi konstaterat. Vi har materia. En helt annan föreläsning som är, är jättespännande, som någon kanske erkänner, jag vet inte, är mörk materia. Vilket är den mesta av materian i universum är inte sån vanlig materia som vi känner till, utan det är något annat. Men det jag försökte säga med den tidigare figuren det var följande att universum är helt dominerat av någonting som får att accelerera. Och accelerera. Den här materian klumpar ihop sig och klustrar sig. Den, den drar åt sig annan materia och den skapar galaxer och galaxhopar och solsystem och sånt. Och det, det ser vi här. Den här. Vad det nu är som får universum att accelerera, dess densitet är helt konstant. Den ser likadan ut överallt och den ser likadan ut i rum och tid, så vitt vi kan förstå. Och det, är, det är den stora frågan, eller en av de riktigt stora frågorna inom fysiken nu, är att ta reda på vad det är för någonting. Jag tror jag slutar där. Tack. Applåder. Nu ska vi se. Är det några frågor? En fråga där uppe, eller kanske gå snabbare sådär? Vi kan ta det den ordningen. Eh, du visade bilden på supernovorna och hela diagrammet där. Eh, och Då ser det ut som att vi sitter i mitten på den här kurvan just nu. Menar du den här figuren? Ja, den lila. Eh, ja, den blir lila snart. Så. <laughs> eh, sådär. Den, ja. ja. Det ser ut som att vi sitter i mitten. Och det, det, det gör vi så att säga per definition för att vi befinner oss här just nu. Just här just nu. Så att det, det är ett sätt att rita den här på. Men i, i själva verket så sitter vi här och vi tittar. Liksom, vi kan titta bakåt i tiden, men vi kan inte titta i framtiden. Men universum kommer ju fortsätta expandera i någon riktning beroende på den här. Okay. Där har en fråga. Jo, jag, jag, jag kom hit för att få svar på en fråga som jag inte fortfarande begriper. Men det kanske tangerar det här problemet du sa om att det här som är 14 miljarder år dit och 14 miljarder år dit det har aldrig rört varandra. Så så tänker jag så här att När det där sändes ut, det sändes ju ut för 14 miljarder år sedan, så var ju inte den här ljuskällan, om det finns en sån, på det avståndet. Det måste ju ha varit mycket närmare varandra, någon gång bortsett från den här 3000 kelvin effekten väldigt nära varandra. Så att, och det, det, det tangerar min med så här livsfråga. Nämligen det här. Alltså, om du har ett litet universum som skickar ut en massa ljus och om det inte expanderar lika snabbt som ljuset så borde den här strålningen liksom bara skina utåt och inte hela tiden mot allting som finns inuti det universum som finns. Att, att vi ser galaxerna är en sak, för de skickar ju kontinuerligt ut ljus men den här strålningen, den sticker ju bara. Ja, så att... Jag eh, ska se om jag kan... kan besvara det här på ett bra sätt. Jag, för, jag, tror, jag, jag tror jag förstår din fråga i alla fall. Eh, poängen, är, eller liksom svaret på den frågan, det är eh, det här jag sa nämligen att den här gränsen är i tid och inte i rum. Ett platt universum skulle mycket väl kunna vara oändligt i rummet. Det innebär att eh, det, det konstiga här, okej, okay, om vi skippar oändligheten, men, men, men poängen är att det, det kan mycket väl finnas rum bortom gränsen som är 14 miljarder år. Och Den gränsen förskjuts hela tiden. Det innebär att, att även om vi så att säga, har att universum började samtidigt eh, så betyder, behöver inte det betyda, och med samtidighet här menar jag det som då skulle hänt innan den här bakgrundsstrålningen eh, så behöver inte det betyda att de punkterna nödvändigtvis befann sig precis bredvid varandra i rummet. Den här ljusstrålen har färdats i 14 miljarder år. Universum har expanderat under den tiden, så man får liksom lösa båda de problemen. Dels hur det här rummet, den här ljuspartikeln rör sig och hur rummet ökar. Men efter 14 miljarder kommer den hit. Den andra den rör sig också på, på så sätt. Och Visst befann de, befann de sig närmare då men de behöver inte ha befunnit sig eh, exakt på samma plats. Eh, så, så det är lite som... Eh, man kan säga att... att vi vet inte om universum är oändligt eller inte. Det vet Vi inte. Vi vet att det är ändligt och vi vet att Big Bang är en punkt i tiden men inte nödvändigtvis i rummet. Låt mig säga det så. Förstår du, förstår du ungefär? Ja. Ja. Ska vi ta några, några mer frågor, om det finns några fler frågor? Finns det alltså kroppar i universum som ligger så långt bort att det, och rör sig så fort att ljuset de skickar ut inte når oss, så vi kan liksom inte ens veta att de finns? Det där är en oerhört bra fråga med, med vis filosofisk... Jag skulle säga så här att vad vi har sett hittills så gör det inte det. Men däremot är det så att om universum accelererar, Som jag säg att de här data visar eh, och, de och det accelererar fortare och fortare och fortare. så kommer det finnas en, en tidpunkt i framtiden då det kommer finnas galaxer som har accelererat bort. Den här bakgrundsstrålningen kommer fortfarande finnas här för den, den, kom, den finns överallt. Då, det var det jag säga. Den finns överallt. Men då kommer det finnas galaxer som har accelererat bort. Och Det här är intressant, för att om det här med acceleration stämmer det innebär ju att, att de här kurvorna vi hade där i det Kraktusbaka, det, det, det var ju bara, det är ingenting som kommer skulle hända. Utan den här kurvan här, jag visar den, här är kanske lite lättare att se, den kommer sticka iväg så. Och Det innebär att vi lever i en väldigt speciell tid. Universum kommer ju att fortsätta hur länge som helst. Och Vi råkar leva i en tid där universum bara är 14 miljarder år gammalt. Bara i den bemärkelsen att 14 miljarder år är väldigt litet om man jämför med oändligt eller med någonting väldigt mycket större. Då, I och med att det inte tycks finnas något slut på det vi ser idag. Och Det blir en lite speciell frågeställning då. För att Om det nu finns tidpunkter i framtiden där ditt problem eller det du säger skulle kunna inträffa, nämligen att galaxerna har stuckit iväg eller våra närmsta galaxer kommer att finnas kvar. Men de här avlägsna galaxerna är borta. så De kan vi inte se längre. Om det är sant, då råkar vi befinna oss i en väldigt speciell tid då vi, den mänskliga civilisationen finns här och kan förstå så här mycket av universum. Och Det är väldigt speciellt. Varför skulle vi råka finnas just här just nu, där vi kan lära oss det här? När det troligaste, om man ser på, på utvecklingen, skulle vara att vi skulle kunna, vår civilisation skulle kunna så här borta någonstans, där vi inte kunde lära oss det, det, det. är en intressant filosofisk frågeställning. Nu var ett långt svar på din fråga. Den enkla svaret på din fråga är nej. Än så länge så, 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 så ser vi galaxerna. Liksom. Um, vi vet det för att vi kan, se, uh, vi kan så att säga, se Vi kan se bakåt i tiden och vi kan se föryngringen. Så vi, vi, genom, det här, genom det här kan vi se hela, hela vägen tillbaka till, till bakgrundsstrålningen. Det kommer vi alltid kunna göra. Men vi kan även se hur galaxerna blir äldre och äldre och är äldre med tiden. Vi kan se hur stjärnorna utvecklas, hur de skapar nya tyngre grundämnen som inte fanns i universums barn. Vi kan än så länge inte se de första stjärnorna men det hoppas vi kunna göra om bara tio år med ett nytt rymdteleskop. Kan man se så att säga, tidsutvecklingen det innebär att vi ser galaxerna. I det här framtida scenariot då skulle de här galaxerna stå iväg och vi skulle se galaxer som är ungefär lika gamla. Så det är det något enkelt svar på det. Ehm, fler frågor? Ehm, hallå? Ehm, Max Tegmark, Bödd ja. Shapiros ehm, bok om multipla universa och så vidare, och olika universum, parallella universum. En recension tack. Jag har inte läst den. Det är det enkla svaret, det är faktiskt sant. Jag har inte läst den. Ehm, så det är väldigt bekvämt, för att slippa svara på frågan. <laughs> Ja, eh, hur vet man vad som är lite och vad som är mycket materia i universum? Eh, du menar i du menar relation till det här när jag, när jag säger eh, universums geometri? Eller, eh, okay. I, det enkla svaret är att ja, eh, vi behöver inte sätta, vi behöver inte sätta liksom ord på, på lite eller mycket materia. Men, när jag har använt ordet lite och mycket materia, då har det oftast handlat med om vad kommer hända med universum i framtiden. Finns det mycket materia? Och när jag säger mycket materia, då menar jag materiadensiteten. För det är det enda vi kan ha, ha en uppfattning om. I och med att universum kan vara väldigt mycket större än vad vi ser, så vet vi inte hur mycket materia det finns totalt i universum. Med densiteten nu, om universum är, är homogent, om den är tillräckligt hög, ja, då kan vi få de här krökningseffekterna och de här slutningseffekterna. Det brukar jag mena är mycket materia. Om vi har väldigt lite materia, då skulle vi få det här öppna universumet. Nu tycks det balansera precis däremellan och det är också jättekonstigt. Det är också som en väldigt speciell punkt och varför, varför är vi där? Det är också en stor öppen fråga som det finns idéer om, men än så länge inget riktigt svar. Är det någon mer fråga? Vi tar en till. Vi tar en till. Sen så... Sen så kan vi sluta och så kan jag vara kvar lite och så om någon av er har fler frågor eller tycker det är jobbigt att ställa frågor inför, inför andra så kan ni komma ner och fråga då. Ja. Om avståndet mellan galaxer växer, hur troligt är det att de går samman? Olika galaxer smälter samman. Så att Man måste hålla liksom flera skalor i huvudet samtidigt. Så De här effekterna med accelerationen som jag pratar om det är saker som händer på, på miljarder ljusårs avstånd. Där åker galaxerna isär. Eh, om man tittar på mycket, mycket mindre volymer, om man tittar på miljoner ljusår till exempel, eh, så är de här effekterna helt försumbara. Där har vi att galaxer kolliderar Och till exempel Andromeda galaxen är på väg mot vår galax då. Och på de här små skalorna kommer den här accelerationen aldrig ha någon inverkan just i och med att den är konstant i tid och rum. Men den kommer ha en inverkan på de här jättestora avstånden. Ja, Ska vi nöja oss med det då? Tack för att ni kom hit.